Disney Junior presenterar ett magiskt valpvännerögonblick. Bingo och Rolly skulle kunna leka apport hela dagen om de bara hade någon eller något som kastade pinnar till dem. Tjena, hundpolare! Letar ni efter någon som kan kasta pinnen? Ja, jag önskar att jag hade tid, men jag ska gå ut för att köpa lite grejer till den stora matchen på TV. Så vilken tur att jag uppfann den här! Det är en automatisk apportmaskin! Lägg det som ni vill apportera här. Tryck på knappen och... Coolt! Jag har den! Ha så roligt med apportmaskinen tills jag kommer tillbaka! Vad mer förutom pinnen tror du vi kan lägga i maskinen? Bob sa, det som vi vill. Vänta lite. Den där är perfekt. Ja, vi älskar höga bollar och den är så rollig. Det lät som mitt namn. Vad gör ni för något då? Vi ska lägga bort. Med en boll som är rollig. Jag sa det igen. Vänta lite. Vad ska ni göra med Bobs speciella baseball? Bobs speciella vadå? Nej! Oh, hallå, se för där uppe! Det där var baseballen som Teddy Pepparkorn slog och Bob fångade och kan sitta och stirra på en hel dag. Bob kommer bli så ledsen om han kommer hem och bollen är borta. Då är det Rolly som mitt uppdrag att se till att den bollen är tillbaka. Så, det där hände precis. Vad ska vi göra nu, Bingo? Hoppa! Yippie! Det är dags att skälla! Förlåt. Det är okej. Det var inte riktigt läge för att skälla i alla fall. Oh, det där är min speciella baseball. Ja, jag förstår om ni vill leka med den. Den är så rolig. Du, jag sa nästan ditt namn. Den automatiska apportmaskinen kastade ut Bobs favoritboll genom fönstret så Bingo och Rolly fick ge sig ut på ett actionfyllt äventyr för att hämta tillbaka den. Håll utkik efter ännu ett magiskt ögonblick och du kan se valpvänner på Disney Junior.